I det här avsnittet ska vi ut på toppjakt i Jämtlands fjällvärld. Och förutom Video-Viktor så kommer jag ha med mig en norsk kille som heter Simon Åsheim. Han är ambassadör för flera välkända fabrikat i branschen, men framförallt så är han en ivrig fjälljägare. Och kamrat, vi känner egentligen inte varandra. Vi har bara följt varandra på sociala medier några år och börjat prata om att vi kanske skulle göra någonting tillsammans. Och äntligen har vi fått möjlighet att göra det. Jakten är ju verkligen speciell för den är gränslös. Jag och Simon har som sagt inte träffats förut. Men vi delar verkligen samma passion. Passionen för fjälljakten och kanske i synnerhet jakten på stortuppen. I väntan på att Simon ska komma så passar jag och Viktor på att slå upp tältet och se till att allting är i perfekt ordning för morgondagens jakt. Åh, vilken perfekt natt alltså. Jag älskar att sova i tält på vintern. Det är så skönt att krypa ner och vara varm i säcken och andas riktigt kall luft. Värre har det varit för Viktor. Han har skallrat tänderna hela natten. Jag tror inte han har sovit en blund. Men så där är det väl. Man är ovan att sova i vintertält och det är verkligen första gången för Viktor. Så ja, han kommer väl lära sig han också. Slå över? Nej, för vidare. Den satt här. Vi hade kunnat skjuta från tältet. Vi har gått inte 200 meter och stöter första tuppen. Ja, vi får inte missa en sån chans till. Nej. Vi hade kunnat skjuta från tältet. Ja, det är det värsta. Det är en ganska speciell terräng här. Det är så kuperat här. Så vi går upp på åsarna och så letar vi i luckor där vi kan spana av områdena. Det är som dalar och så kommer vi upp på nästa ås och så är det tallar. Och det är betat överallt. Det var en tidsfråga. Men det svåra är ju att vi har ingen snö i träna. Så det är svårare att se tjäder nu. Och så är det lite vind upp i topparna så de kanske sitter en bit ner i tallarna. Så man får verkligen gå liksom upp och ner på varje tall, titta igenom alla. Och som Simon sa förut så tittar man ju nere på backen under tallarna. Så hittar man ibland där de har suttit och betat. Och då vet man att det är ett extra hett område och då kan man spana ännu mer just där liksom. Mm. Toppjakt är ju verkligen en repetitiv jakt. Det är fot om fot, stav för stav, stanna, spana, fortsätta gå, stanna, spana. Och den här marken är ju så speciell för att det är ganska trångt och det är många åsar och det kräver enormt mycket tid med kikaren. Ja, men det där måste fan vara en fågel alltså. Och nu står man i en sån där läge. Man kan inte släppa en fågel. Men det är svårt att komma åt den. Det kommer vara väldigt nära om vi ska... Det är nästan som man behöver gå, alltså skråa runt och komma från sidan för att komma åt den. För jag tror inte vi kommer nerifrån så kommer vi vara väldigt nära. Så sannolikheten är stor att den blir var. Ja. Men jag ska ta upp bössan och kolla för man vill ju inte gå ifrån en fågel. Nej. Jag tror det är en fågel. Det är en fågel tror jag. Men när jag sitter så är jag ryggen åt. ...753 meter. Ja, men jag tror vi går bort så och så går vi upp och ser om vi kan få syn på den som vi såg innan. Och sen så skidar vi tillbaka åsen här. Ser vi ingenting bortöver då så kan vi ju vända då.
Vi börjar ju då att gå söderut i de här åsarna. Och så fick vi syn på tjäder då norrut. Vi har faktiskt sett 2 fåglar på den här sidan då. Så nu har vi gått över och letat efter dem, hittar inte igen dem. Fått oss lite fika. Och nu tar vi fjället då. Närmare sig ju prime time också. Ja, det gör det. Eftermiddagen är ju alltid bäst och vi har ju 3,5 timme till med ljus och vi håller ut till det blir mörkt. Men nu ska det bli tjäder. Alltså, folk har ju missuppfattat det här med toppjakt. Det är att man själv ska till toppen som gäller. Det är inte att hitta några fåglar i toppen eller? Yes! Äntligen på toppen! Som vanligt, det är 50-50 om man väljer fel. Nu valde vi att gå upp på fjället och precis när vi har kommit upp, men då ser vi fågel dit vi hade fundering på att gå då. Och det är 1 kilometer dit ungefär, men det är 120-130 höjd ner och sen upp och sen ner och sen är vi framme. Så vi måste ta ett beslut hur vi ska göra. Det är du som har sett den så att jag känner att du får bestämma. Ja. Det är ju ett dilemma om man ska satsa på den. För klockan går och det blir ju mörkt efter kvart. Det är en jättechansning. Det är en timme liksom innan vi är dit. Simon har bestämt att vi ska inte skjuta en tjäder utan han vill gå, jag vet inte, åt det hållet. Ja, jag har lite tro på att det kommer en bättre chans bort i dig. Ja, sannolikheten är ju ganska stor att innan vi, samma problem som vi hade här nere, att vi såg den på långtal, skidar i ordning, kommer rätt och så är fågeln inte kvar. Och vi har en timme bort innan vi är i skottläge på den där fågeln. Så nej, då är det bättre att lägga tiden här och sikta på att vi hittar några fler. För fler fåglar är här ju. Ja. Så det är nu det gäller. Vi är inne i dagens sista skälvande minuter. Kroppen gör ont, skallen är tom. Så det är bara att lägga långa benet före och kämpa sig tillbaka mot tältet. Och som tur är så har Simon lovat oss en riktig brakmiddag ikväll. Morgonkaffet Simon. Ja, det är det. Ja, inte dumt. Kaminen är varm, röd som räven. Viktor. A.k.a. Teletabbin. Ja, det blir en fin dag idag tror jag. Jag är iväg lite tidigare idag än igår. 1/4. Nej, man ska inte stressa. Nej, jag får god nog tid nu oavsett. Ja. Och så får vi ju jakta tvärt vi är ute av tältet. Jo, det är ju. Det gäller bara att ta vara på lägena nu. Ja. Välja rätt idag. Vi vet ju att det är fågel här. Ja. Men då går vi dit helt enkelt. Ja. Ja, det gör vi. Ja. Sats på det ukända. Ja. Det här är ett område som jag har jagat rätt många gånger och hittat för några år sedan och dragit mig för att gå här för det är så jäkla kuperat och svårt, men det håller bra med fågel. Och vi har ju sett mycket fågel här och det var ju bara på andra sidan åsen här som jag sköt med när jag och Oskar var ute. Då hade vi en magisk dag. Tuppen sitter långt över på andra sidan där borta.
Men det är ingen vind och den sitter lugnt. Susan sitter och sover. Det här borde vi kunna ta. Vi ska i alla fall testa, det är ett som är säkert. 14 upp, Ett hög. 14. Nu provar vi. Över. Den sitter kvar. Ja! Där! Nej! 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 Den sitter kvar i talljäveln! Den är skithög den där tallen. Helvete! Ja! Woho! Woohoo! Yes! Yes! Fy fan vad gott! Grattis Filip, fy fan vad kul alltså. Tack. Helt otroligt. Men vad snyggt den ligger. Magiskt. Idag blir det fågel, så är det bara. Vad är det svarta uppe i tallen där borta? Kom här och titta. Men vad är det? Kolsvart i träet liksom. Ja, nu har vi hittat ännu en tjädervilla. Ingen aning om det faktiskt är en fågel, men det ser väldigt lutigt ut. Men det är 670 meter bort. Så jag ska ta fram bössan och kolla i kikarsiktet. Jag kan dra upp till 30 gångers förstoring. Så slipper vi skida dit i onödan. Nej. Tjädervilla. Så är det gott om. Hela skogen är full. Nu har jag en. Har du? Jajamän. Oj, oj, oj. Men den är långt bort. Det är fan ingen fågel. Vad är en sån tjädervilla? Tjädervilla igen. Ja, men där kanske jag har en. Nej. Nej, fan. Ja, där ja. Ja, men jag tycker det är. Ja, men det där är en fågel alla gånger. Det ser ju som... Ja, det ser Vad ska det vara annars liksom? Kolsvart i en tall. Tjädervilla nummer 783. Undrar om man ska börja med frimärkssamling istället. Det här är ju... Nu Simon. Nu. Nu har jag en plan. En jävligt bra plan. Ja. Vi går dit. Så går vi dit. Så går vi ner. Så går vi dit. Så går vi upp. Så går vi över. Så går vi ner. Och så går vi dit. Och så skjuter vi det. Ja, perfekt. Ja. Kan inte bli väg. Nej. Vi kör på. Som vanligt när man är ute på de här områdena så är man ju varken enda eller första jägaren. Hittade en gammal mårdfälla under ett stenblock, ganska typiskt sånt mårdtillhåll. Undrar hur länge den har suttit där. Den kan inte vara jättegammal för det är ändå plyfa längst fram. Så att det... Men säkert en 30-40 år. Jag har hittat en hel del tjäderspår på backen här nu. De är någon dag gammal. Men vi är ett riktigt hett område, men det är uppe på en ås och det är en dal ner åt bägge håll liksom. Och sen går det väggar upp med tall. Och det är så trångt. Men oerhört spännande här. För er som jagar mycket toppfågel så kan ni säkert se att det här är ingen traditionell toppjaktsmark. Det är inga långsträckta myrar. Allt är superkuperat. Det är upp och ner och brant och jäkligt.
Men det är så jag gillar det. Det ska vara svårt. Då blir jakten en större utmaning. Vi stötte 2 tjädrar nu på 30 meters håll kanske. Men jag är lur på att det var hönor bara 2. Men det var i alla fall 2 fåglar. Och de flög åt det hållet som vi ska åt. Så att, ja, med lite tur så hittar vi igenom tillsammans med en tupp. Vad bra att du kom, jag behöver en kram. Jag har sagt det tidigare, men det här är helt magiska marker och det är så mycket betat överallt. Och nu hittar vi en tallärde, så de har ätit i stort sett allt som går att äta på den. Ända ut i tunnaste kvist där de inte når längre. Och det är sådana tallar överallt. Vi har i alla fall sett 3 hönor. Men ingen tupp än så länge idag. Så våran omvända psykologi. Jag vet inte. Men det kan inte ske på slut. Ja, har jag tror jag. Ja. Nej, men det är... Norrmän går på tur, vi går på rutin. Och en tursnus såklart, ja. Det är där. En tursnus, då kan allt hända. Fuck! Ja, jag stötte i alla fall dagens första tjädertupp. Den flög helt i riktning mot dit vi ska, så hoppas verkligen att den sitter på någon av de myrarna där borta. Vi ska skida ner lite grann så och sen så ta upp runt igen. Med lite tur så flyger han ut på andra sidan. Den borde sitta någonstans i den här bortre kanten på myren. Men vi är ganska nära och det är väldigt skrapigt, så vi får ta det jätteförsiktigt nu. Den här jakten kan verkligen vara påfrestande. Både för psyket och rent fysiskt. Vi går upp och ner och långa sträckor och det är slitigt. Men framförallt blir det slitigt i huvudet. Och jag vet ju att det finns fågel på den här marken. Men vart är de? Alltså nu börjar jag bli så här mest bara förvånad. Ja. Att det inte är någon fågel liksom. Och man hittar inte åt dem. Och vi vet ju att det är så mycket betat och så mycket skit. Och vi vet ju att de är här. Men det hjälper ju icke än så länge. Vilken dag. Det har varit fint. Jag har i alla fall sett 4 tjädrar, 3 hönor och en tupp. Men jag har ju några skälvande minuter kvar och det har ju hänt att man lyckas då förr. I fjol sköt jag alltså det var precis i sista ljuset. Jag såg dem så där på långt håll och så skidade runt och så kom jag in på faktiskt en annan som inte var den jag hade sett från början. Och den hade tagit nattkvist, men det var ju som nu. Fick jättefint läge och fick faktiskt skjuta den där. Så att hoppet lever tills det fan är mörkt. Ja. Har du en stark pannlampa så kanske vi klarar en liten stund efter det är mörkt då. Ja, vi får se. Tyvärr så blev det ju ingen tjäder på den här turen. Men faktum är att det gör inte så himla mycket. Tjädrar har jag skjutit förr och kommer skjuta igen. Jag har ändå fått ut allt jag kunde önska mig av just det här tillfället. Jag har fått ta med en ny människa ut på vintertältning. Att se Video-Viktor ligga i tältet och mysa andra natten när han verkligen var varm och god och allting var bra. Det är magiskt. Och sen att få dela jakten med Simon och få höra hans erfarenheter och tankar kring just toppjakt. Det är så otroligt utvecklande för mig. Och dessutom så har jag fått en ny vän. Och jag ser framför mig att jag och Simon kommer göra fler roliga äventyr tillsammans framöver.